Hej allihopa, välkomna tillbaka till en video här på min YouTube-kanal med mig, Dugge. Idag så blir det ändå en video om jag ska visa några kojor jag hittat i den här skogen. Här är då första kojan jag kan visa. Det är ju trevligt. Ja, man får bygga upp sådana här kojor. Man kan ju liksom gömma sig under. Ja, det går. Om man leker kör och gömma. Om man är riktigt smart så kan man gömma sig. Nu har vi en annan typ av koja här som ni ska få se. Ja, jag har cyklat i snöet, ja, som ni såg då i förra videon. Ja, och här är lite mer tight tycker jag. Så här ska det inte vara tycker jag. Då tyckte jag den första var bättre, men det syns med mig här kanske man inte det syns lika mycket. Jag vet inte. Ja, testa sig fram. Ja, det är inga människor här. Så tur. Nej, det är tystnad. Det är skönt. Sen älskar jag att prata som ni vet. Ja, här var första kojan. Och där var den andra. Ja, nu ska vi ta den sista. Vi hittade bara tre kojor på den här platsen i skogen. Det finns säkert en fjärde. Så, ja, det kliar lite på den plantan. Det funkar. Alltså, nu har jag någon annan på att ta hela. Jag blir mätt här. Kan vi ta den sista på den? Den tycker jag var allra bäst. Den här. Jag kan liksom typ gå in hit. Gömma sig, ska vi testa? Det kan vi. Vi testar. Ja. Om man nu, om det nu inte är för mycket pengar jag kan visa. Ni kan komma till om ni vill att jag ska gå in hit någon gång. Kom till om ni vill att jag går in i den här kojan i en annan video. Nu i höst så jag kan göra ett höstäventyr att jag liksom går in i den här kojan. Japp, så får ni kommentera om ni vill ha en sån video. Ja, och sen så har vi ju vägen där som vi kan då gå. Ja. Kom till om ni vill att jag ska gå in i den kojan i en annan video, nu är vi i höst, som ett höstäventyr. Då kan ni komma och se om ni har en sån video när jag går in i den koja. Men nu, i början på hösten, ska vi ha typ möte om praktiken eller någonting. Ja, typ. Alltså, jag vet inte. Men om det var typ 3 september, vi ska ha det på kvällen så den dagen kan. Och det inte kommer komma någon video. Jag måste bara torka mitt öga, det rinner. Som vanligt. Ja, jag ska ställa det här. Ja, det rinner lite. Ja, det rinner som ni ser. Ni kan se. Det rinner. Ja, som ni ser, titta. Alltså mitt öga rinner så jävla mycket när det är så kallt. Alltså ser ni guys, det rinner. Åh jävlar vad det rinner ögat. Oj, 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 oj. Ja, jag ser ingen människa. Nej, det är svårt att se när jag inte har på mina glasögon också. Alltså det rinner så sjukt jävla mycket nu när det blåser och gick här. När det blåser och kallt så rinner mitt öga. Som badan, jag vet inte varför jag stör mig på det. Det där känner man glasögon så stör. Inte att glasen, det hade jag bara kunnat göra det. Alltså det blir ju ögat helt rött. Om man är på att pilla och klia så länge, då blir ju ögat rött i slut. Och då kan det bara klia med. Ja, jag ser människor. Det är svårt att se också när man tar på sig. Jag tyckte jag såg någon, men det gjorde jag inte. Nej, tror jag vet inte. Nej, nu ser jag skönt. Nu ser jag bättre. Särskilt när jag på mina glasen, det är tur att det finns. Annars hade jag sett väldigt suddigt på långt tag, för jag har ju nog sagt någon gång tidigare att jag är närsynt, att liksom man har dålig syn på håll men bra på nära håll. Jag kan också ha lite problem på nära håll om jag skulle sitta på, och jag håller på med YouTube en hel dag utan glasögon, så skulle jag sitta så här och kolla rätt ofta bara ansträngt ögonen när jag gör. Oj, det var stenen. Ja, det var den här lilla rackaren. Ja, som ni ser här. Ja, så kan det vara. Ja. Yes. Ja, men det var det. Och när jag sitter och håller på med YouTube så behövs jag glasen, för det är liksom mindre ansträngande. Det är tur att det finns. Ja, men jäkla stenar va? Ja, det var en kvist. Ja, så kan det vara. Ja. Jag tycker fortfarande det är lite kul att hålla på och filma. Och liksom bry mig mindre och mindre om folk tittar. Liksom min vlogg, inte deras. Jag vet att jag har sagt det så gånger. Jag borde inte prata om det, jag vet. Jag har sagt det flera gånger, men man vet att man får vara strunt i. Och man får göra så gott det går. Man får ta det man har. Ja. Växjöloppet. Så kan det vara. Mm. Ja, och ikväll får ni inte glömma bort reaktionssöndagen. Eller det som du sätter jag på söndagen. Reaktionspodcast han brukar göra på söndagen. Ja, men nu har någon annan typ av Fresh Life lagt upp en där som jag reagerar på i en video någon gång. Som ni kommer ihåg. Ja, ja, jag har inte så mycket att säga. Då får jag tacka för att ni tittar på videon. Gilla och kommentera på mig. Jag har mycket att säga men ändå inget. Nej. Jag gillar att prata, det vet ni. Jag älskar att prata mycket. Ja, så kan det vara.
För jag pratar högt och tydligt, för då hör man vad jag säger. Ja. Ja, men då får jag tacka för att ni som tittar på videon. Gilla, kommentera på några springplan och dela, så missar ni aldrig nästa video. Kommentera om ni vill se fler videos på skolan, så fixar jag det till er. Ni är bäst, hej då.